God dag, mitt namn är Staffan. Jag var inspelningstekniker för Godmother. Det var jag som spelade in trummorna för plattan. Och sen har jag väl varit spirituell vägledare och live-gitarrist när andan har fallit på. I Soundtrade Studios så hamnar Godmother i den exklusiva skara som har spelat in tillsammans med ABBA, Rammstein, Europe, Robin, Westlife, Michael Bolton, Army of Lovers. Det finns inga Pokémon här. Ja, vi står här i Soundtrade, vi ska lägga trummor dag ett. Det är jävligt bra här. Sebbe, kan inte du demonstrera akustiken här inne? Det är tajt. Mikael är en jävligt obeveklig trummis. Kan ju inte riktigt funka om man inte är pressad mot väggen, liksom. Att säga att Mikael Dahlström vore petig när det kommer till sitt trumljud, det är den största underdriften jag någonsin har hört på norra halvklotet. Absolut. Jag lägger handplånboken på hans bild. Jag är väldigt nöjd med vivljudet. Micke, dag ett. Klar, hur känns det? Ja, det känns bra. Det är oväntat. Jag funderar nästan på att inte sluta med musik. Shit, alltså.